Kwakwa skaffar sig det skottläget och så är det reducerat. Falkenberg är tillbaka i matchen. I sin första match från start så gör Enock Kwakwa nödvändigt reduceringsmål på stopptid i den första halvleken och det är väldigt vackert. Som sagt, när man inte tror att Falkenberg är med och ska komma tillbaka i en match, då helt plötsligt så smäller det till. Mottagningen är bra, han lägger bollen till rätta och så knorrar han ju den alldeles perfekt in i det bortre. Nu låter det nästan som publiken på idrottsplatsen. De börjar skratta själva. Det låter som att man leker små grodorna.